sitter du här i mörkret. Ljusräkningen är i alla fall betald. Betald. Är du sur för att jag kom lite sent från jobbet? Jobbet. Ja, det var pågarna som ville bjuda på en öl. En öl. Ja visst, jag skulle köpa lite räkor. Det var något mer. Jo, ett par flaskor vin. Du förstår att kvällen den blev lite leva. Men ölen som bjöds, den var kall och fin. Så Kenneth bjöd på taxin hem. Jag har byggt. Oh.
immortal.